vez. Välkommen till mitt kök. Mitt kök med Stefan. Och Johan. Jag har inte hunnit gjort det. Skål för en vanlig fin sommarkväll i skärgården. Kommer att gilla maten då, pojkar? Ja, då. Det här är skagenröra från det här fiskstället som jag har släppt här i läget. Du får röka det här kursen. Och det är inte alltså, du och jag har fått ända bakom vad jag kommer ihåg. Men ingenting om att... Men nej, ingenting. Men du, sen hade jag det här lätta spinnet och så satt jag på en spinnade röd ämnet med ja. Vi tog ju bort fyra stycken som den där dragen, det är ju nasa men jag tog jävlar på ett halvt kilo. Jag tänkte köra 2 minuter på andra sidan, jag ska lägga upp dem lite. Nej, du. Nu ska
skulle ju jag faktiskt följa dig vad det gäller boken, för du hade hittat fint recept till. Du kan inte suppe direkt såhär. Åh, vad gott det ska bli. Han lärde sig ganska mycket det, va? Jag förstår det. Det kan man säga, Arvid. Jag sa, men när Mannerström, han sa, vad är det så här du gör? Vi brukar göra så här. Vad det är ju turkisk yoghurt med mango. Effektivt, va? Ja. Effektivt, va?